Då ska vi titta på hur stor den här minskningen av räntesatsen blir i procent. Och då har jag andel. Är det samma som förändring delat med ursprung? Så jag skriver förändring genom ursprung. Förändringen, den är ju då 0,5 procentenheten. Och ursprungsvärdet är 4,5. Så 0,5 dividerat med 4,5. Det är sådär, så det är ungefär då 0,111. Så lika med 11,1%. Så svar. Minskningen. Är 11,1%.